Scene. Scene. Skulle du haft lite Rammstein till det här? Tyst nu, jag filmar. Nu är det spännande. Oj! Puff! Vet du om det faktiskt brinner eller? Då kommer det ett våg lite kvar. Ja. Tanka mer. Det där var ju ganska roligt. Jag måste få ämna igen först. Jag har ju kvar den här klumpen i botten när det ska tanka. Ja, det är det också. Det är ingen som knackar ur det som var i botten. Nej, nu måste du smälta. Det är bra frukt här. Det är när det brinner. Då har min exploderat nu för att stressa eller någonting. Ja, men det är bara i slutet. Fläkten är det som är dåligt just nu. Jo. Mest roligt. Titta, det bubblar. Men kör på han som han gör. Nu är han riktigt arg. När det ändrar så trycker den så att den suger ner den lite. Ja, när den suger ner. Hör när han börjar, när han fräser igång. Oops. Jävlar! Jag tror att det kan vara lite varmt när det blir blåa lågor. Var du mer nöjd nu? Dåligt drag och så vidare. Kanske var för lite nivå igen. Ja. När har fläkten på? Oj. Den låter betydligt mer arg nu. När du har fläkten på så får du ju ett övertryck där inne. Så du... Jag tror inte det brinner in här. Det är nu det håller på att brinna in den igen. Jaha, den skjuter bara ut dagarna. Skjuter bara ut bästången här. Ja, ja, det brinner i alla fall. Men nu måste det brinna ner igen, eller? Det sprutar eld ur rören. Inte säkert. Fläkten